Kungen går i stollar i detta långa land. Det vet jag sen jag tittat på annonsen ifrån Grand. I afton dans med gravlaxen oxfilé för två. Och priset innan groggen, det är 1,53. Nej, tacka vet jag lodas. Där får man fara som en foxas. Denna stampande, kampande ben. 10 kronor i entrén. Och mat vet jag hemma. Brännlig, det kostar mig en femma. Och mi och maj på lopat här. Finns det resurser i min kavaj. Jag är inte direkt någon rock'n'roll-artist, men jag tycker det är kul när det händer lite i publiken. Jaha, samma. Vet du vad vi gör? Vi ber alla tjejer här ute, ställer er upp när vi kommer till Tacka Veckan Lodans. Och så gungar ni med häckarna och säger, Tacka Veckan Lodans. Och nu pratar vi tunggunga. Tunggung, ja. Alla herrar slår näven mot himlen och sjunger, mat ät jag hemma. Har ni förstått? Ja. Har ni förstått? Ja. Ska man tacka för att man kommit in? Oh yeah. Ja. Och klagar man på maten, ja då säger de för kylin. Ja, det stämmer. På loken blir man utslängd, det är idrottsföreningens idé. Insläng och utsläng och insläng, och man betalar i entré. Nej, tacka vet jag lodans. Där får man vara som en foksvans, mellan stampande, klampande ben. 10 kronor i entré. Det var många kärringar med korsett på idag, såg jag. Det var inte mycket till tunggung, det var lite mer Lanefelt-trip där. Bättre upp. Ganska många herrar som inte vet vad man för kön överhuvudtaget. Såg ut som fågelholkar nyligen, nu är det min tur. Nej, skärpning nu. Är ni med? Är ni med? Slipstvång med artig stil och hej. Man bockar och man bugar för lov, men hon sa nej, nej, nej. På Lodans är det annat, där blir hammonen skjutande älv. Och hittar man ingen partner, då får man dansa med sig själv. Nej, tacka vet jag hur dans. Där får man fara som en fotsvans, mellan stampar.